sekunder kvar. Du ska köra 10-9. Gott, hej och välkomna. Ni som är här i lokalen och ni som följer oss på olika medier. Folk sitter ju nu för tiden och följer oss med en mobiltelefon i handen. Eller framför en tv-apparat. Där är ni tydligen. Eller vid en dator. Och det kan man jättegärna göra. Vi sänder ju våra gudstjänster på YouTube. Så leta upp Halmstad Pingstad eller Pingstkyrkan Halmstad. Man kan också följa oss på Instagram. Så det är bra att leta reda på de medierna så man kan hänga med i vad som händer. Och sen finns det också ett utskick som går ut till dig som är med i församlingen här eller som har anmält ett fredagsutskick från pastorn. Eller pastorerna. Och jag blev så uppmuntrad i fredags. För då fick jag läsa lite grann om vad händer egentligen i våra lokaler under veckorna på LP-arbetet. Det var verkligen kul att läsa. Så om du inte får det, surfa in på vår hemsida och anmäl dig där. Så får du läsa om vad som händer hos oss. Jag heter Andreas Larsson. Jag leder gudstjänsten idag och lovsången tillsammans här med mina kära vänner. Och Kristoffer Androth kommer predika. Temat idag är ödmjukhet. Någonting som jag tror att många av oss behöver mer av. Jag sa det på skämt när vi bad inför att ödmjukhet, det är ju min starka sida. Frågan är om man ens kan säga det. Men jag gjorde det i alla fall. En del av ödmjukheten handlar inom vårt sätt att tro att ödmjuka oss inför Gud. Att ge honom äran, att välja att tro på honom. Trots att vi kanske inte har svar på alla frågor. Vi kanske inte vet hur allt fungerar. Men vi är ödmjuka nog att säga att det finns en som gör det. Det är honom vi kommer vända oss till just nu en stund och sjunga till. Så jag vill bara lägga den här gudstjänsten i hans händer först. Tack Gud att du är här. Tack att vi får vara här. Och Gud var med dem som inte kan vara här men som kan vara med oss digitalt. Gud, vi vill bara närma oss dig just nu och vi ber att du ska närvara med din heliga ande. Tack för att du bor i våra hjärtan, att vi får tro på dig, att vi får vara dina barn. See
ska sjunga en till sång som heter Det är hans namn. Och den kommer dyka upp här eventuellt. Och är det så att du sitter hemma och så har vi ju tyvärr inte texten just nu. Vi jobbar ju på de här lösningarna och så utvecklas hela tiden. Men en rekommendation igen med digitala medier och alltihopa. Om man har Spotify eller YouTube eller så, så kan man söka på Pingst nya skiva då, som heter, jag vet inte vad den heter, jag tror den heter Det är hans namn kanske eller så, eller Följ mig. Det är hans namn, den här är tagen därifrån. Var med och sjung att det är hans namn som står överallt. Finns ett namn som står överallt, han som har segrat alla är hans. Det namnet Jesus för evigt står fast, det är hans namn. En gång till, det finns ett namn som står överallt. Det finns ett namn som står överallt, som har segrat alla är hans. Det namnet Jesus för evigt står fast, det är hans namn, det är hans namn. Han är allsmäktig Gud, han är vår segersång, han är vår fridsfurste, han är vår Gud, han är Han är vår Gud.
när man har tänkt att man ska ha mötet i en ordning och så känner man att nu ändrar mig lite. Efter att ha sjungit den här sången så tycker jag det är lämpligt innan nästa punkt att vi stannar upp en stund. För just det vi sjung om handlar ju om att vi har en Gud som kan göra allt för oss. Vi har en Gud som har segrat. Vi har en Gud som vars ära, det han är ärans. Han är kärlekens Gud. Han kan hela oss, han kan upprätta oss. Så låt oss ta en stund. Dels så finns det en behållare, kallar för en böne, vad kallar vi den för? Vad sa du? En böneskål kallar vi för. En böneskål där man kan skicka in sina bönämnen. Det kan man också göra digitalt. Naturligtvis så gör det på vår hemsida. Men här och nu tänkte jag att vi tar en stund och bara lägger fram det inför Gud som vi tänker på just nu. Vi kanske har någon vi tänker på, något vi tänker på för egen del eller för någon annans del. Är du här i lokalen och tänker på något speciellt, kan du bara räcka din hand så tar vi med det. Och är det så att du är hemma, så sträck dig till Gud och gör det bara. Det finns lite händer som sträcks här. Tar vi med det. Tack Gud att du är allsmäktig. Du ser alla de behov som finns både i den här lokalen och bland människor som lyssnar och tittar. Gud, du kan vända mörker till ljus. Du kan göra det som ser omöjligt ut möjligt. Tack för att du är en god Gud, att du är en allsmäktig Gud, Herre. Tack för att du kan vända trasigt till helt. Gud, du ser vad var och en tänker på just nu. Människor som befinner sig i situationer som vi inte vill att de ska befinna sig i. Det kan vara av att de behöver boende, att de behöver arbete. De drabbas särskilt av den här pandemin som vi just nu upplever. Människor som är sjuka. Människor som lever i brustna relationer. Tack för att du är med och upprättar. Tack för att du kan vara med och beröra. Och ge tröst och hopp och liv. Och glädje och kärlek mitt in i situationen här. Tack för att du är här och tack för att du gör under just nu. Amen. Vi ska titta på en liten film, säger jag här, för att tekniken ska vara beredd. Det finns många hjältar som sliter med den. Eller det finns få hjältar, ska jag säga. Men de som sliter, de gör det bra. Det är från sommarlägret. Det känns som en halv evighet sen. Vi hade ett barnläger i slutet av juni. Och en fantastisk tillställning på Bobergsgården. Det var lek och det var bus och det var bön och det var lovsång. Och det var alltid en salig röra. En väldigt varm röra, för det var otroligt varmt. Det gick inte att vara inne knappt. Men istället för att jag ska sitta och prata om det, så tänkte jag att vi tittar på ett 2-minuters klipp som förhoppningsvis kommer både du som sitter framför datorn nu kommer se det, få en nick kanske eller sådär, ja, en sån här, vi hoppas på det, och sen ni som är i lokalen får också titta på det. Så vi kör väl igång en 2 minuter så får ni titta hur vi hade det helt enkelt. Thank you.
då är förhoppningsvis både digitalt och fysiskt närvarande tillbaka. Det var lägret. Fråga era barn och barnbarn om hur de hade det. Det var helt fantastiskt. Och prata vidare om det vi pratade om där. Om att Gud är vår herde. Det var temat. Vi ska nu gå vidare i vår gudstjänst. Vi ska ge möjlighet för dig som är med att ge din gåva till församlingen. Du som går hit och är här regelbundet, du vet att vi gör den här insamlingen varje söndag. Och vi bygger ju allting som vi gör i den här församlingen. Det bygger ju på frivilliga gåvor. Att människor som du och jag ger av det som vi har. Det som vi har fått, det som vi har förtjänat, kanske vi tycker också naturligtvis, för att vi jobbar för våra pengar. Men att vi får vara med och så in i Guds rike. Och det är det du och jag får med och göra just nu. Av det du har, av det du har blivit välsignad med, kan du få välsigna andra med. Och då kommer det hjälpa oss i vår verksamhet att göra saker ännu mer och ännu bättre och nå ännu fler med glädjens budskap. Yes, och under tiden sjunger vi en sång som heter Jesus, allt till Jesus. Jag är och har och längtar.
Jesus, vi tackar dig för att vi får vara i din närhet, Herre, att vi får vara i din vilja, att vi får söka din vilja, Herre. Och jag ber nu för den här predikan, jag ber för den här stunden, jag ber för det som jag har på mitt hjärta. Jag ber om hjälp, Herre, att kunna få förmedla det på ett gott sätt. Jag ber, Herre, att du med din helige ande ska få levandegöra ditt ord. Det ber jag om. Tack för att du har möjligheter, Herre. I Jesu namn. Amen. Jag ska idag prata om ödmjukhet. Och Bibeln talar faktiskt otroligt mycket om just ödmjukhet. Det står, om man läser i fjärde Mosebok 12:3, så står det om Mose att han var den mest ödmjuka människa som har levt på den här jorden. Och läser man i saligprisningarna så säger Jesus: saliga är de ödmjuka, för de ska få ärva jorden. Och läser man ifrån Jakobsbrevet 4:10 så står det: men större är nåden han ger. Därför heter det: Gud står emot de högmodiga, men de ödmjuka ger han nåd. Eller det var 4:6. I 4:10 står det: ödmjuka er inför Herren, så ska han upphöja er. Och Jesus säger i Matteus 11:28 och till vers 30: ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. Ödmjukhet, det är ju alltså en egenskap som Bibeln talar otroligt mycket om. Att vara ödmjuk. Det är någonting som har löfte om att man ska få ärva jorden. Det är någonting som säger att Gud ska upphöja dig om du är ödmjuk. Och sätter det någonstans i motsats till att vara högmodig. Och jag googlade runt lite för att höra, eller för att kolla vad säger liksom Wikipedia och de här om ödmjukhet. Liksom, vad är den generella uppfattningen om vad ödmjukhet är? För det är ju ändå någonting som är viktigt enligt Bibeln. Och idag när jag kollade på Wikipedia, så, eller inte idag, i veckan, så står det: en ödmjuk person har en balanserad uppfattning eller en självuppfattning och är medveten om sina begränsningar. Alltså tror varken för mycket eller för lite om sig själv och vet vad man inte kan, helt enkelt. Och synonymer till ödmjukhet är anspråkslöshet, undergivenhet, underdånighet, lydighet, foglighet, blygsamhet och vördnad, fromhet. Och så fanns det till och med skamkänsla. Och där var också motsats högmod och högfärd. Så när man kollar runt lite så här om hur folk uppfattar ordet hög eller ödmjuk idag, så är det ju egentligen någon liten, eller en ganska snäll person som inte vill liksom ta för mycket plats, som inte vill säga för mycket om sig själv. Och kanske till och med är lite harmlös. Det är den uppfattningen som man läser. Men om man kollar mer, och vi ska kolla mer på vad Bibeln säger, men jag hittade en förklaring med en som heter Aristoteles, som är ju en sån här gammal grek, som beskrev ödmjukhet så här. Han skrev att det är karaktären hos en som har passionen förakt under kontroll. Och därför är lugn och obekymrad. Och det finns lite olika förklaringar, olika tolkningar av det här ordet om man kollar lite längre tillbaka. En som inte lönar ont med ont, utan besegrar det onda
med det goda. Och det är en annan förklaring som har getts är så här. Att du har ett svärd och du vet hur du ska hantera det. Men du låter det vara i skidan eller den här holstret. Och jag tänkte börja här, för lite någonstans är det ju hur uppfattar vi oss själva? Tänkte jag börja prata lite om. Och sen koppla det då till ödmjukhet. För någonstans så talar ju Bibeln om oss, att vi, alltså synden bor i oss. Att det finns en kraft inom oss som inte bara vill det bästa. Som inte bara vill älska sina fiender, som inte bara vill göra det som är gott. Utan en kraft inom oss som vill förstöra. Som vill liksom hämnas mot alla som säger någonting emot en själv. Detta förakt, detta högmod är ju någonting som finns inom oss. Och jag menar, man behöver inte gå ganska långt för att man inser att det är ju sant. Jag menar, om man skulle fråga eller komma och reta någon lite så här retsamt, skojfriskt, innan man har fått kaffekoppen på morgonen. Ja, då är det inte kärlek som väller fram alla gånger så här, utan efter kaffekoppen, ja men då är man med, då kan man skratta åt sig själv och så vidare. Men innan så, ge mig en kopp kaffe först. Eller ja, jag är sån i alla fall kanske. Men i alla fall, jag tror ödmjukhet är otroligt viktigt för att hålla, att på något sätt veta vad, vem man är. Att veta vad som finns inom en. Just det här att tänka på sig själv någonstans att ja, men vi är som ett laddat vapen. Det är inte alltid man tänker så. Man kanske går och tänker så här att ja, men jag är en ganska god människa. Jag är ganska snäll, jag menar, eller i alla fall om jag jämför med de här som stjäl och mördar och liksom bränner bilar eller vad man nu vill lyfta fram. Men jag tror att om man betraktar sig själv som att jag är ett laddat vapen, så kommer man klara sig mycket bättre här i livet. Och jag tror att det är en del i att vara ödmjukhet. Jag lyssnade på en som har pratat en del med alltså krigsveteraner. Människor som har varit i krig och som konsekvens av det har posttraumatisk stress. Och för en del så handlade det ju såklart om de extrema situationerna som de var med om. Vad andra människor gjorde mot dem eller försökte göra mot dem. Men för en del så handlade det om insikten om vad de själva gjorde. Vad de själva var kapabla till. Att de tänkte att kanske hade de så här, men jag är nog en ganska god människa. Jag är i varje fall vad man nu tänker. Men så hamnar man i en extrem situation och så betedde man sig illa. Och det var någonting som för många liksom, man kunde inte hantera det. Vad gör jag? Vad gör jag med mig själv? Alltså, vem är jag egentligen? Och det var en präst eller en pastor som någon gång fick en fråga. Så där när de pratade lite om det här med godhet och hur man är som människa. Och så fick det, ja men ja, du är väl i alla fall bättre än någon som har mördat. Varpå svaret var, ja, det enda jag kan säga är att det är bara Guds nåd att det inte var jag. Och någonstans så tror jag den insikten är otroligt viktig. För vem vet hur man hade reagerat om man hade haft andra förutsättningar än de vi har idag? Eller vi har ju olika förutsättningar såklart. Har man vuxit upp i ett hem som är kärleksfullt, där man inte har behövt oroa sig för vare sig pengar eller kärlek, eller liksom man har fått tydliga gränser och så vidare, då är man ju, ja men man klarar sig ganska bra. Man kanske har, klart man vet om att man är en syndare på så sätt att man kanske, man tänker inte alltid kärleksfulla saker. Man kanske har stulit något när man var liten, eller man har liksom,
skällt lite för mycket på sin man eller sin kompis eller vem det nu är. Någonstans, man vet att man är en syndare. Man har kanske inte stulit, man mördat eller sprängt någon bank eller så här. Och tycker att man är en ganska god människa. Men tänk om du har vuxit upp i ett utanförskapsområde. Där du har inte någon pappa hemma. Du är uppvuxen liksom så här där, ja men, folk gör lite vad de vill. De förebilder du har, det är de som är med i kriminella gäng. Det är de som tar hand om dig. Vem är det som säger att om jag hade vuxit upp i de förhållandena, att jag inte hade varit med där, sprängt bilar eller gjort nu vad som helst? Jag kan inte säga det. Jag vet inte. Jag vet att i vissa situationer reagerar jag som om jag skulle vilja. Men alltså, känslorna finns där ibland. Speciellt om någon säger någonting som man tycker att det där var inte sant. Nu förtalar du mig. Eller liksom, ni vet, då kommer stoltheten, då kommer högmodet. Vem är du att säga det där om mig? Och så står man där och så, ja. Vi är laddade vapen. Och jag tror att det är viktigt att ha koll på det. Och vad vill jag då säga med det? Liksom så här, är det då, det är inte så att jag menar att det är rätt att spränga bilar eller att stjäla eller att mörda och så vidare. Men någonstans så tror jag att den insikten om att det kunde varit jag, det gör någonting med hur jag ser på andra människor. Hur jag bemöter andra människor. Hur jag handlar mot andra människor. Och ibland kan det vara så här att man, ja men, man gör mycket goda saker. Man hjälper till i LP som vi har här. Eller man skänker pengar och så vidare. Men ibland så kan det ju vara så här att man gör det för att, ja men, jag ska hjälpa de här som har det svårt. Och det är ju gott i sig, de får ju hjälp. Men ibland kan det ju vara så här att man gör det nästan man, för att man själv ska känna sig bra. För att man ska lätta något dåligt samvete eller för att, ja, nej men nu är jag bra, nu hjälper jag en människa som är utsatt. Nu hjälper jag någon som har det svårt. Nu gör jag någonting gott. Och så handlar inte min gärning om att jag ska hjälpa den personen, utan det handlar om att jag ska bli ärad, jag ska känna mig bra. Vad är det? Människor ser igenom det. Om vi kommer där på våra höga hästar och tror egentligen, eller känner kanske att vi är bättre än de här människorna. Men de behöver hjälp, så de tar ju emot det, såklart. Men jag tror det är viktigt. Och jag tror att det står ju om Jesus när han gick omkring. Han bedrövades. Alltså det står ju så här, han kände medlidande. Han fylldes av barmhärtighet när han såg människor som var slagna, vilsna får utan herde. Och det ordet för medlidande, det är något som, det betyder typ så här att man typ vrider runt i tarmarna på något sätt, alltså extrem smärta. Det är inte bara så här att han gör det för att nu ska jag känna mig gott, för att då kanske människor ska tycka om mig. Utan när Jesus gick omkring här på jorden så såg han människor, han älskade dem. Och han ville deras bästa. Han älskade dem. Och han säger ju till oss också, allt vad vi har gjort för en av dessa mina minsta, det har vi också gjort mot mig. Så någonstans så tror jag ju det att, jag menar, vi måste se våra människor, vi måste älska, vi är lika. Det skulle lika väl ha kunnat vara jag. Och det tror jag, det är det första jag vill säga om ödmjukhet. Att ha den inställningen. Och sen tänkte jag lyfta fram några andra bibliska exempel. Som ni såg i den där bilden, eller den här videoklippet från barnlägret. Så var det ju en fantastisk, det var väldigt roligt. Det var ju om den gode herden, eller att Gud är vår herde. Och så talade vi bland annat om kung David. Eller han var ju inte kung på den tiden. Men David, han var ju uppväxt som en herde. Och han skyddade sina får och så vidare. Och det var ju det vi såg där i slungan när det kom lite odjur mot och försökte ta barnen. Så var det en herde som var där och skyddade och så vidare. Och David, det står ju om honom att profeten Samuel kom till honom och smorde honom med olja och sa att det är Guds vilja att du ska bli kung. Så David, han var uppvuxen, han hade liksom kallelsen att han ska bli kung över Israel. Men
när han levde så, när, från början var det ju en annan kung som hette Saul. Och Saul, han var inte riktigt likadan som David. Han tog ofta saken i egna händer, orkade inte vänta på och så vidare. Det var många saker man kan läsa om själv. Jag ska inte gå in allt för djupt i där. Men jag tänkte berätta om vid ett tillfälle. För David, han hade ju besegrat Goliat. Och folket älskade honom för det. Och Saul, han blev avundsjuk på David. Och han var ju lite paranoid också så här, så han tänkte ju att ja, men folket kommer göra David till kung, eller David kanske kommer försöka ta tronen från mig. Och vad gör en sån person? Jo, han försökte ju döda David. Han tog med sina soldater och började jaga David. Och David, han flydde. Och han flydde ut i öknen, han flydde ut i ett ställe där det var en massa berg. Och gömde sig i en grotta. Och så finns det ett sammanhang där det står om hur Saul, när han var ute och jagade då efter David. Och så Saul, som alla människor, när nöden blir för stor så behöver man ju gå avsides. Och det står att han gjorde det. Och gick in i en grotta för att göra sina behov. Och det var samma grotta som David var i. Och David, han hade ju där en möjlighet. Han såg att Saul var där. Han var helt försvarslös. David hade kunnat ta sitt svärd och hugga ner Saul. Och förmodligen så hade han blivit kung direkt. Men David, han gjorde så att han skar bort en bit av Sauls mantel. Och så när Saul gick därifrån så ropade David efter honom: varför förföljer du mig? Jag har inte gjort dig något ont. Och så höll han upp mantelfliken och så visade han att jag hade kunnat döda dig, men jag gjorde det inte. För Gud har sagt att man rör inte Herrens smorde. Saul, han var insatt som kung i Israel. Och då skulle man inte röra honom. Men Saul, han gjorde väl, det ångrade sig en stund, men sen så började han sätta efter David igen. Och han vägrade att erkänna. Han vägrade liksom göra så här, utan det ledde till slut till att han dog i ett krig så där. Det behöver inte gå in på så mycket mer om det, men Saul, han vägrade att omvända sig. När han insåg att det här jag gör, det är fel, så fortsatte han ändå. Han ångrade sig en liten stund, men sen så gick han tillbaka precis på samma sätt. Och ett annat exempel från Davids liv. Jag menar, David, visst, han var en kung efter Guds hjärta, står det. Men även han syndade. Och det finns ju ett av de här kända tillfällen när David, han förälskade sig i en annan mans fru och dödade honom och tog henne till hustru. Och det här var en av profeterna som kom till David och berättade för honom att det här du har gjort, det är inte rätt. Och Davids reaktion inför detta, det var att han ödmjukade sig, att han bad Gud om förlåtelse, och han ångrade sig. Och han fortsatte att leva i den ången. Det finns många saker man kan säga om det här. Men jag tror att det är viktigt att veta det här. Att oavsett vad man har varit, oavsett vad man har gjort, så finns det förlåtelse. När man ödmjukar sig, när man omvänder sig ifrån sina synder och kommer till Gud. Gud, han förlåter oss våra synder. Och jag tänkte läsa ett stycke ifrån Jesaja 53, vers 6 och 7. Det är en profetia om en kommande Messias, Herrens lidande tjänare. Och då säger han så här: vi gick alla vilse som får. Var och en gick sin egen väg. Men all vår skuld lade Herren på honom. Han blev misshandlad. Han ödmjukade sig, öppnade inte sin mun. Som ett lamm som förs bort för att slaktas. Som ett får som är tyst inför den som klipper det. Så öppnade han inte
sin mun. Jesus, han är ju den stora förebilden. Som vi läste där i, eller som vi hörde i Matteus 11 där, att lära av Jesus, för han är ödmjuk. Och det här som Herrens lidande tjänare, det är ju beskrivet i, eller det är ju när Jesus han var i Getsemane. Jesus, han skulle ju komma att korsfästas, fängslas. Och i Getsemane där innan påsk, så var ju i den trädgården, så hade ju, kom ju soldaterna. Judas hade förrått honom. Han kom med några soldater. Och de skulle fängsla Jesus för att sedan döma honom och döda honom. Och lärjungarna som hade med sig sina svärd vid det tillfället, för Jesus hade sagt åt dem det. Ja, varför vet jag inte riktigt, men det var väl för att göra någon slags poäng. När soldaterna kom mot Jesus, så sa Jesus åt dem att stoppa era svärd i sidan. Använd dem inte. Sen var det ju en av lärjungarna som var lite för ivrig. Han högg av ett av öronen på soldaterna. Och Jesus, han helade örat så att det blev bra igen. Men någonstans, alltså, vad betyder det här? Jesus, han hade ju all möjlighet, och han säger till och med så här till sina lärjungar, att tror ni inte att om jag bad min fader så skulle han sända en legion änglar? Så att grejen med det här, det var ju inte att Jesus inte kunde besegra vattstyrkan som kom mot honom. Det var inte det att han inte ville det. För bara lite tidigare så kunde man ju se hur Jesus, han bad. Han svettades blod över ångesten som han kände där. Att, men Gud, om det här är din vilja, då vill jag göra det. Men om det är möjligt, ta den här bägaren ifrån mig. Men är det din vilja, så låt det ske. Och jag tror att det här visar ju någonstans på ödmjukheten, att underordna sig Guds vilja. Att på något sätt frivilligt möta den kallelse som Gud har lagt ner i våra liv. Jesus, för honom var det att dö för mänskligheten, för att upprätta oss, för att vi skulle kunna ha en relation med Gud. Vi som församling, vi har ju uppdrag att berätta om detta, de här goda nyheterna för människor som behöver veta att det finns en Gud som älskar dem, att deras synder är förlåtna. Att det finns en möjlighet till ett nytt liv. Att man inte behöver vara slav under synden. Att det finns hjälp att bli fri ifrån sina synder och de beteenden som man håller på med. Ske din vilja, inte min. Och jag tror det här som Jesus gjorde innan han valde att gå i döden, att be, att göra sig förberedd, det är otroligt viktigt. Och som hjälper oss att hantera de här känslorna, svärdet, när man är villig att ta upp det och hugga eller vad det är. Så hjälper bönen. Och jag tänkte avsluta med en sista del. Och ödmjukhet, det tänker jag så här. Det är också att säga sanningen. Och att göra det som är rätt, oavsett vad det får för konsekvenser. Att säga sanningen och göra det som är rätt, oavsett vilka konsekvenser det får. Vi är kallade att vara ljus och salt i den här världen. Och det innebär att ibland så är vi kallade att göra saker som kanske är lite obekvämt. Många tillfällen är det mycket enklare att vara tyst. I situationer där det är någon person som är elak eller mobbar på en skola eller på en arbetsplats som trycker ner andra, då är det mycket enklare att inte säga någonting, speciellt om det är chefen som gör det. För vad händer om man säger ifrån? Du kan riskera att förlora ditt jobb. Men vad händer om du inte gör det? Jo, andra människor drabbas. Och du är också skyldig till det.
För att inte göra någonting, det är också att delta i det. Och det finns ju en undersökning som de har ju frågat så här, elever på skolorna. Och det är ungefär 50% av alla elever som upplever sig kränkta på grund av sin tro. Att man förlöjligas, att man hånas. Inte bara utav andra elever i klassen, utan även av lärare som tycker att det här är förlegat. Nu är ateismen normen och så vidare, och så fördummar man. Och vad händer i sådana miljöer, oavsett om det är på skola eller arbetsplatser? Jo, man blir tyst. Man vågar inte säga någonting. Även om det är så att de flesta kanske inte håller med. Men så är det en eller två personer som säger någonting. Och så fogar sig alla under det. Men jag tror att ödmjukhet, det handlar också om att stå upp för det som är rätt. Att säga att nej, men jag tror. Och sen också att man kan få ha såklart svar på tal. För det är klart att om man säger att man tror så kommer man ju också bli ifrågasatt. Och jag tycker det är helt rätt att man blir ifrågasatt eller att man kan argumentera för sin tro. Jag tror på grund av det här och det här. Och det här med att säga det som är sant, det handlar ju också om att säga det jag vet, det jag är övertygad om är sant. För om någon säger så här, men varför tror du på Gud? Nej, men det står så i Bibeln. Okej. Men varför tror du på det som står i Bibeln? Ja, nej, men det var en pastor som sa det. Okej. Men varför tror du på vad han säger? Ja, nej, det vet jag egentligen inte. Då är det inte så trovärdigt. Men om du har hört det, en pastor säger det här eller någon annan kristen säger det här, och så funderar du själv och så får du möta det Gud själv, eller du blir andedöpt, eller du ser att ja, min vän blev helad när jag bar för henne, eller jag fick ett tilltal från Gud. Om du då blir ifrågasatt så kan du ju säga det. Och du genast kommer få mycket större trovärdighet. Och det kommer också kännas bättre. Och ibland kan man ju bara säga att jag vet inte, jag har inte svar på det där. Så, ja, avslutningsvis. Jag tror att vi kallar det att vara, som sagt, ljus och salt i den här världen. Att stå upp för sanningen och göra det som är rätt, oavsett vad det får för konsekvenser. Amen. Tack Jesus för att vi får komma till dig, Herre, med allt det vi är här, allt det vi har. Jag tackar dig för att du är god. Jag tackar dig för att du vill vårat bästa. Jag tackar dig för att vi får komma till dig. Att du tar emot oss, Herre. I Jesu namn. Amen. Lär mig att leva i din närhet. Lär mig att lita på ditt ord. Lär mig att drömma dina drömmar. Ge mig ett hjärta fullt av tro. Som du älskar. Lär mig att sätta andra först. Lär mig att ständigt vara tacksam för allt det goda som du gjort. För allt det goda.
Jesus, jag vill bli mer lik. Ta mitt hjärta, jag är din. På det jag förtröstar, det vill jag följa. Jag nu lämnar allt till dig, mitt nu och min framtid, hela mitt liv. Ta mitt hjärta, jag är din. På dig jag förtröstar, det vill jag följa. Jag nu lämnar allt till dig, mitt nu och min framtid, hela mitt liv. Jesus, gör mig mer. Allt jag har, det tillhör dig. Omvändelse är ju centralbudskap i kristen tro. Att du och jag inser att i oss så finns det någonting där som gnager. Det finns något som ibland upproriskt ställer sig upp och säger: Andreas, nu får du väl minsann ge igen. Eller nu får du väl skapa rättvisa i den här orättvisa situationen. Eller vad det nu är. Vi har ett lätt kränkt samhälle. Många känner sig kränkta nu och då och vill hävda sin rätt. Det tror jag beror lite på högmod. Eller ganska mycket. Du och jag får omvända oss. Jag blev frälst när jag var 8 år. Jag fattar naturligtvis inte alls helt och hållet vad det handlade om. Det hade varit icke-ödmjukt att säga det. Jag hade inte svar på alla frågor. Vilket gjorde att när jag var i äldre tonåren lämnade Gud och religion och allting sånt under några år. Och sen kom jag tillbaka. Och vad gjorde jag då? Jo, jag omvände mig. Jag kom fram till: okej, Gud, jag kan inte förklara allt. Jag förstår inte allt. Min kunskap om allting går till en viss gräns. Sen får du ta över. För där finns ju du. Där finns Gud. Där vi inte har kontroll längre. Och det kräver en hel del ödmjukhet av dig och mig. Att erkänna det. Att vi har inte full koll. Vi har inte kontrollen. Det är någon annan som har det. Men det vill jag bjuda in dig att göra idag. Om du sitter där framför mobilen eller tv-apparaten här inne. Att komma till Gud och säga: Gud, jag vill bli ditt barn. Som Kristoffer predikat om. Jag vill komma till dig. Och vi sjunger: jag vill bli mer lik dig. Så vi kan väl bara stänga våra ögon och överlåta oss. Så här är avslutningen. Vi kommer att sjunga en sång till. Gud, jag har inte koll på allting. Jag kan inte förklara varför saker och ting sker på ett visst sätt. Men Gud, jag litar på dig. Jag räknar med dig. Jag lägger mitt liv i dina händer. Jag vill följa dig. Jag vill vara din lärjunge. Jag vill vara ditt barn, omhändertagen av dig. Tack Gud för att du är här just nu för att möta med var och en som längtar efter dig, som vill bli ditt barn här. Och tack för att det bara räcker med
en suck, ett ord. Jesus, så är du där och vill möta. Tack att du gör det just nu. Vi sjunger en sång på engelska som heter Who You Say I Am, som proklamerar just vad vi är för någonting. Vi är, det finns en plats för mig i min fars hus. Jag är ett barn till Gud. Who am I that the highest king would welcome me? I was lost, but he brought me in his love for me. Oh, his love for me. The sun sets free. Oh, it's free. Child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. Ransomed me, his grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, he died for me. Who the sun sets free, oh, is free. Avslutar vår gudstjänst där, men fortsätt göra tjänst för Gud där du går och där du är. Tack för idag. Vi ses nästa söndag.